Formas uppdaterar beredningsgrupperna i årliga öppna utlysningen. Huvudsekreterare Gia Destoni, vad innebär förändringen? Ja, vi jobbar ständigt med att förbättra kvaliteten i beredningsprocessen. Och det vi behöver göra nu är att öka antalet beredningsgrupper. Det kommer att gå från 8 till 10. Och det minskar arbetsbelastningen på varje granskare och ger bättre granskningskvalitet. Sen när vi ökar antalet så måste vi också se över uppdelningen, strukturen i beredningsgrupperna. Och då vill vi se till att vi skapar en bra logik så att forskarna kan känna igen sina ansökningar i de olika beredningsgrupperna. Vad innebär det här för mig som sökande? Du har 10 beredningsgrupper att välja bland och kan välja upp till 3 som kan passa din ansökan bäst. Och vad händer om jag skulle välja fel? Vi hjälper under alla förhållanden så att varje ansökan kommer till den grupp där det finns bäst kompetens att granska den. När kommer förändringen träda i kraft? Från och med årliga öppna utlysningen 2017. Tack så mycket, Gia. Tack.